tar, jag antar att ni inte kommer behöva bebisgungan längre. Just precis. Det här bebismonstret kommer snart att ta sitt första stamp. Åh, det här är så spännande. Kom hit, lille Ivor. Stampa nu för mamma. Nej, han får inte göra det än. Jag måste hämta kameran. Wow, Ivors första stamp. Det här är riktigt stort. Nej! Vad är det? Han måste vänta till pappa är tillbaka med kameran. Ja, Ivor. Det här är ditt stora ögonblick. Du vill väl inte att paparazzi ska missa det? Okej, nu är jag redo för ditt första stamp, Ivor. Visa pappa nu. Hur lång tid tar det innan han gör det? Jag vet inte, men det kan hända vilken sekund som helst. När som helst nu. Kom igen nu, kom igen nu. Roll. Han kommer göra det. Jag är säker på. Det har han trott hela natten. Pappi, börjar du inte bli trött på att vänta? Ja, trött. Aldrig. Men jag måste gå till jobbet. Det är många leveranser den här morgonen. Du hinner, kramraring. Du vet att Ivor kommer stampa när hans kropp är redo för det. Ja, men mammi, jag vill inte missa det stora ögonblicket. Du, jag har en idé, pappi. Gå till jobbet. Och om Ivor tar sitt första stamp så tar jag en bild av det. Vi tar en bild av det. Om det går över styr så finns ju jag här. Åh, jag har världens bästa kramfamilj. Okej, om jag inte hinner tillbaka i tid, ta en bild då. Du behöver inte heller oroa dig, mammi. Det här fixar vi. Ja, du behöver slappna av. Se så, ta lite ledigt. Ja, det skulle vara skönt med lite egen tid. Jag finns i trädgården. Ropa på mig om Ivor börjar stampa. Och kom ihåg, man kan inte tvinga monster att göra något förrän de är redo. Då så, ingen går härifrån förrän Ivor tar ett stamp, okej? Okej! Det är inte en chans att vi kommer missa det. Ah, det här tar alldeles för lång tid. Vi måste göra något för att skynda på det lite. Så vadå? Jag har ingen aning. Ja, men jag vet. Vi kan visa Ivor hur man stampar. Visa honom? Hur då? Jo, så här. Man lyfter på sin lilla fot och stampar. Och sen lyfter man upp sin andra lilla fot och stampar. Stamp, stamp! Är det Ivor? Nej, bara Henry! Okej, ropa på mig när det ser ut som om Ivor kommer stampa. Ja, mami! Stamp, stamp! Och så stamp, stamp! Mami har nog rätt. Ivor kanske inte är riktigt redo. Hjälp! Kom hit, Ivor!